Ljus är mycket mer viktigt för både växter, djur och människor än vad vi vanligtvis tror. Vi lever i en ständig interaktion med dagsljus och artificiellt ljus. och Vi tar stöd i ljuset för liv, fortplantning och hälsa. Trots att vi har levt i artificiellt ljus i hundra år ungefär, så vet vi fortfarande inte exakt hur människan påverkas av ljus. Det saknas en stor kartläggning som visar precis hur vi påverkas. Vi borde ha gjort den för hundra år sedan. Idag vet vi hur viktigt ljus är. Skillnaden mellan att vistas i dagsljus och att vistas i artificiellt ljus är stor. Vi tappar vår vitalitet av att vistas i elljus. Vi får inte lika bra stöd för hälsa i elljus som vi får i dagsljus. Så det är viktigt att försöka ha så nära kontakt med dagsljus som det någonsin går. Att försöka släcka ner allt elljus som vi kan, både inomhus och utomhus. Och bara använda elljus av högsta tänkbara kvalitet och när vi verkligen behöver det. På det sättet så lever man bäst med ljus och tar bäst stöd i ljus. Ljus har en omedelbar och dramatisk påverkan på kroppen. För att ta ett exempel så har man ganska nyligen funnit att melatonin, som är det hormon som utsöndras i totalt mörker, har en cancerskyddande effekt. Och så låga nivåer som 0,25 lux eh, utplånar den cancerskyddande effekten. Det som händer när man har för lite melatonin det är att man helt enkelt inte sover djupt på natten. Och natten är den reparativa delen av dygnet. Det är då vi repareras från dagens påfrestningar av stress. Det är inte farligt att stressa, men det är farligt att inte sova djupt. Och melatonin i sin tur frisätter andra hormoner, till exempel serotonin. Och har låga halter av serotonin gör att man blir deprimerad. Unga människor som tittar på tv sent på kvällen sitter framför datorer sen på kvällen- och har ganska lite kontakt med dagsljus riskerar att få låga halter av melatonin och i sin tur som en följd av det låga halter av serotonin. Och, eh, tyvärr är det ju så att det självmord är en vanligaste dödsorsaken för unga, människor- åtminstone i Sverige. Och det kan finnas ett samband mellan hur vi lever och att vi faktiskt lever för långt från dagsljus. För när vi i dagsljus. Då får vi höga serotoninhalter. Elektromagnetisk strålning, som ju är dagsljus eller artificiellt ljus, finns inom tre stora grupper. Det finns alltså kortvågig, mellanvågig och långvågig strålning. De innehåller olika mycket energi, så det är den kortvågiga strålningen som innehåller mycket energi som påverkar oss till att känna oss vakna och pigga, koncentrerade och alerta. Den mellanvågiga strålningen är någonstans mittemellan, eh, något mer neutral och sen har vi den långvågiga strålningen som får oss att bli trötta och koppla av mycket bättre. Dagsljuset innehåller en väldigt fin blandning av alla de här tre. Artificiella ljuskällor har oftast en peak inom någon, någon eller några av de här bitarna. Och det gör att artificiellt ljus är ett mycket mer obalanserat ljus och som då påverkar oss negativt. Kompaktlysrör och lysrör har en stor andel inom det kortvågiga strålningen. Inte väldigt stor, men har stor andel och det är glödlampor som har största andel långvågig strålning. Det du verkligen bör, bör undvika det är att utsätta dig för för höga ljusnivåer sent på kvällen. Undvik det. Det ger stress och gör att du sover dåligt. Se till att barn har mörkt omkring sig när de sover. Se till att du inte vistas i kortvågig strålning när du behöver koppla av. För det här påverkar din kropp negativt. Jag ser stora möjligheter med LED mycket stora möjligheter till att göra LED till den bästa ljuskälla vi någonsin haft. Men det är mycket arbete. med det. det är den ska bli ergonomisk, alltså den ska bli visuellt komfortabel och den ska innehålla stor andel långvågig strålning. Men gör vi det, då har vi förmodligen den bästa ljuskälla vi någonsin har haft. Det är viktigt att veta att det är upp till 10 och i vissa länder upp till 20 av ja, det landets energiförbrukning som förbrukas just för elbelysning. Och många bäckar små betyder att om vi faktiskt använder dagsljus fullt ut, släcker all onödig belysning, använder de vettigaste ljuskällor vi kan tänka oss, så kan vi påverka klimatkrisen oerhört mycket. Och när det gäller att spara energi så får det inte påverka oss negativt. Det betyder att det finns ingen självklarhet i att spara energi bara för att man använder låg energilampor eller lysrör. Utan Använd dagsljus fullt ut. Och Det ljus som du använder, som är artificiellt se till att det har den högsta tänkbara kvaliteten. Jag önskar mig att alla lär sig mer om ljus och, tar och verkligen förstår hur just deras relation till ljus ser ut och ta hjälp av ljus för att öka sin livskvalitet. Och på många plan. Inte bara designmässigt, inredningsmässigt utan också i hälsa. Och för mig så är den stora utmaningen att se om det går att skapa ett ljus som höjer oxytocinhalten i kroppen. Oxytocin är det hormon som fungerar läkande och är antistress. Om jag lyckas finna en ljuskoppling till det och visa hur ljuskällor ska utformas för att kunna höja oxytocinhalten i kroppen. Då har vi hittat ett elljus som vi verkligen mår bra av att vistas i.